Ren är tillbaka den ändå. Ser vi också att Djurgården tagit ledningen. Stefan Silva vänder ut till Erik Larsson igen med det inlägget efter marken. In till Stefan Silva som rullar in 1-0. Det tog bara 7 minuter spel innan det att Stefan Silva gjorde sitt första allsvenska mål för Sundsvall. Detta fint framspelat av Erik Larsson efter miss i Gävleförsvaret. Och då har Sundsvall gjort sitt första mål på hemmaplan den allsvenska säsongen 2016. Det såg ut så här. Silva som var med i uppbyggnadsfasen också. Och sen det här inlägget som ju Lanto som missar det. Och just bakom honom. Han når inte ut med benet och därmed ledning alltså för Sundsvall efter 7,5 minut spelad. Kyligt avslut av Silva.